Jag har fått komma in i lokhytten på ett RC-lok här nu. Så att, har vi en trevlig lokförare här som kanske skulle kunna berätta lite vad som... Det här är pådraget. Ja. Och här har vi bromsen. Som vi manövrerar bromsen med hela tåget då. Tryckluftsbromsen. Mm. Och här lägger jag då för framkör fram. Ja. Och så här så startar jag nu. Och då får vi klart förkörning i en lampa här. Det kan vi köra om vi hade haft tid för att åka iväg då. Ja. Och sen det berömda dödmansgrepp. Nu kommer det väsnas lite här när jag släpper det. Men nu så här. Yes. Om jag skulle somna så börjar det tuta så här. Ja, okay, ja. Och sen pågår det i 7 sekunder. Ja. Och sen ska vi se. Sen får vi... Har inte jag vaknat nu så är det nu väldigt farligt. Yeah. Och nu får jag nödbroms på tåget. Ja, okej, då bromsar hela tåget. Ja, då bromsar hela tåget. Ja. Så här har vi den här ATC-utrustningen. Ja. Här har jag ställt in hastigheten, tågets längd, tiden för att bromsarna på sista vagnen ska slå till. Och sen här är det ett bromsprocenttal som är omräknat från de uppgifter jag har fått på en uppgift i förare. Ja, okej, ja. Mm. Mm. Så, och så har vi våran telefon här. Ja. Så att det, ja. Det är hela sättet, ja. Det här är mycket, mycket bra sak. Ja. Ja. Ganska gammalt lok, men de är bra fortfarande. Ja, det här fungerar bra. Det är gammal hederlig teknik. Ja, precis. Ja. Ja, tack så mycket för visningen. Ja, varsågod.